Välkommen tillbaka, eh, jag heter Nick Agram och eh, jag ska gå igenom, eller introducera kapitel 2, inte gå igenom hela kapitel 2 men jag ska introducera det. Eh, matte direkt 8 uh, kapitel 2 handlar om geometri. Ska vi läsa vad har uh, du för mål när du studerar kapitel 2 i matte direkt? I årskurs 8 här mål. När du har arbetat med, den här, med det här kapitlet ska du kunna förklara vad area är för något. Vad är det för Beräkna arean av rektanglar, parallellogram, trianglar och cir cirklar. Och om ni har märkt kanske, geometri ja, har ni gått igenom också i matte 7 eller i årskurs 7. Det betyder att ni har ja, lite Mm -hmm, om den här nu då. Eh, Använda de vanligaste ario Lite svårare än årskurs 7 eh, Använda skala och göra mätningar i en ritning. Förklara spegelsymmetri och rotationssymmetri. Det är viktigt att ni måste kunna det. Eh, I er bok har ni, har ni en bild om Stockholm och ritade en kvadrat kilometer av Stockholm. Eh, Matteord som ni måste kunna när ni är klara med, med den här uh, kursen, geometrikursen årskurs 8, area yta kvadratmeter kvadratcentimeter kvadrat... Eh, decimeter, förlåt, kvadratcentimeter de rektangel, bas, höjd, Parallelogram. triangel, cirkel, Radia. hektar, Kvadratkilometer, skala, symmetri, spegling, rotation. E De orden som ni kommer att få veta här i hela kursen. Jag ska titta om det finns mer som jag måste gå igenom. O. Den här är jättebra att om du kan testa med dina klasskamrater hur många personer får plats på en kvadratmeter av klassrumsgolvet. Testa, hur många. Okej. Okay. Och den här, när ni har gjort den, ni kan uppskatta hur många. Kan, hur många personer kan få plats i hela klassrumsgolvet och sen i Öland och ja. Och den här har handlar om symmetri som jag ska gå igenom lite senare.